dig. Jag kommer ångra det här så sjukt mycket imorgon. Jag ska skita. Nej! Varför inte det då? Varför inte det? Oh. Varför inte det? Okay, jag måste blipa ut det där. Men helvete! Det fortsätter bra, fortsätt svara. Varför ska jag svära? Jag vet inte. Det är småbarn som kollar här. Jag tror inte de bryr sig. Mister Fast Norman. Vänta, man får ju inte svära på YouTube längre. Jag vet, man måste bli på utav sin. Mm. Fast du, jag blir på ett jävligt bra. Ja, men måste man ha sex. You know. Shit. Mm. Jag kommer snå alla. I have osteoporosis. I have crippling depression. I have osteoporosis. I have crippling depression. Well, I'm gay! Right longer also. Yeah. Wow! Very nice. This is going great. Memes. Memes as fuck. Memes everywhere. Christ. I will kill myself. Never ever back. And you know. Habanero challenge. Vad fan var det? Vad var reglerna? Det var 5 minuter. 10 minuter. 10 minuter till och med. Oh fuck me. Vad ska ni göra? Never ever. Habanero känns man heter en habanero. Man får dricka på 10 minuter. Never ever eat. And you know. Du verkar vara väldigt chill. Ja. Mm. Jag vet vad klockan är. Jag får väl säga att jag hatar stark mat. And you know. Nej, jag gillar stark mat. Jag tänkte väl. Vindaloo på lemon drinken är för bara god. Måste jag med lamm. Och så har du extra extra stark. Ja, har du smak med kebab på pizza? Nej. Smaka den. Okej. Okay. Du ska ta extra starkt. Så ni vet att du fortfarande filmar, va? Ja, det. Ja. Det måste vara lite roligt. Alltså, måste vara lite annat sätt att hata. Kommer jag, så jag kommer dö. Ja. Ja. Ni måste få upp en konversation och sen mitt i att bara... Och så ska ni fortsätta prata och försöka hålla så här. Det kallas YouTube gold. Bara, eller bara dra ut på en video tills folk är så jävla ledsa att de skippar fram till de faktiskt äter den. Då så, ja. Ni, fast de kan annars alltid ta den. Jag vet inte. Det är så man gör. Man dricker ut allting. Cheers. Follow you? No. Are you kidding with me? Okej, så ni ska hålla där kvart i. Åh. Det är precis bak. Jag känner lukten av det. Vad så lukten är inte så kribbigt. Okej, förlåt mig då. I have a strawberry roast. Jag kommer inte hångla med dig så. Linus, hur känns det? Never ever eat, and you know. Du drack glas. Never ever cheat, and you know. Oh my god. Jag har ont i öronen. Har du ont i öronen? Jag tycker så. Jag känner lukten nu, jag bara... Sebastian, never ever cry, and you know. Det har bara gått 1,5 minut. Det här är det bästa jag vet. Det har gått 1,5 minut. Det är 5 minuter till varför det är 25 minuter. Hur rör det? Jag spyr. Jag kommer inte hångla med dig sen. Aldrig. Sebastian, hur rör det? Linus, hur rör du dig? Jag vill inte äta någonting längre. Vem är det? Det bara rinner! Hämta spying. Oh my god. Jag rippar. Har du någonting jag kan spy? Jo, hjälp mig. Jag vet inte vad jag ska göra. Vad fan? Har du någonting jag kan spy? Nej, jo, kanske. Fan, spyr då? Sebbe? Mitt ansikte vibrerar. Gud, jag har 2 grejer han kan spy. Sebastian sitter här och... Han gråter. Alltså, det är så... Har vi sett...
Han är så jävla söt när han gråter. Ja, jag håller med dig. Ska en spyr. Han spyr lite. Jag gillar Lus reaktion till allt det också. Lu. Ja, förbereda det här. Allt glaset är upplockad. Lu, allt. Hur är det? Oj då, okej. Sebastian, hur är det? Ordningen bättre. Okej, jag ska beskriva känslan. Tänk dig en jävla fel. 150 gånger värre. Det sticker nålar i hela ansiktet. Och det är jag där. Och det brinner. Varför ligger vi nu i larm? Bara för att vi filmar nu så failar vi. Oh my god. Oh my god, spinner du precis? Oh shit! Men alltså... Oh shit. They ask me how you are, you just have to say that you're fine. You're not really fine. You just can't get into it because they would never understand. Nej, det är det värsta. Vi såg inte att vi inte skulle.
Så det här bara, ja, spy över hela foten. Jo, ta med papper när du kommer. Okej. Massor av papper. Jag kommer inte. Okej. Det börjar, men jag får som fan nu. Så det här är fy fan. Kolla på mig. Jag vill inte gå och kolla på det. Kom här. Jag vill inte. Kom inte närmare. Okej. Vad i helvete är det som får? Det ser ut som att jag spyr skitkorvar. Jag tänkte visa er för att slippa det här. Ser ni det här? Det är hemskt. Jag tror fan problemet var mjölk. Vi skulle fan inte druckit mjölk i taget. Min hals är mjölk. Vi skulle aldrig ha druckit mjölk. Jag tror det är det som är problemet. För hade vi inte druckit mjölk hade vi inte haft någonting att spy upp. Vet du hur hemskt man spy upp? Vet du hur hemskt man spy upp av det då? Men titta på madrassen. Jag tycker fan så. Såg man på bilen när du spydde? Jag tror faktiskt det är jag. Guld. Åh nej, det tog mig i mig. Sebbe, vad har vi att säga om det här? Satan. Det här är trevligt. Jag vill inte vara mamma. Jag vill inte vara. Ja. Nej. Jag vill. Det kan man inte. Jag kan förstå det lite. Jag vet. Ni båda får upp. Ja, vet du vad jag gjorde? Efter jag spydde, jag spolade genom käften. Jag märkte det. Ta på mina ben. Jag andas på mina ben. Låna ut ett par byxor. Ja. Ta av dig sockarna. Lo. Jag skakar inte för att jag fryser. Ja, det här var skölj av dem, för det kommer lite satan imorgon. Och sätt dem i en plastkasse. Oh my god, du ser inte. Jag har inte sett den här då. Kolla, jag tror jag får. Okej, vi tar en paus här. Och nu har vi en farsa. Tills. Man kommer hem i livets byxorna. Säg bara att du spillde mjölk. Jag bara spillde mjölk i byxorna. Okej. Jag kommer aldrig mer om det här. Jättemycket. Och det var ni säger. Här. Men. Vi säger att hunden råkade spilla glaset. Ja, men sen säger man att du skrattade så mycket. Du hade så roligt. Du skrattade och så råkade spruta mer på dig. Säg att Louis kicklade tills du spydde. Ja. No. Precis. Vänta, sa ni att ni kippar något? Du. Nej. Jag tror vi ger oss här nu. Ja. Okej. Okay. Vi gör inte om det här. Jag gör inte om det här. Och jag tänker redigera här ikväll. Jag är klar för idag. Det här är för räcka. Ni får gärna, bara för det här, ni får prenumerera. Ni får gilla, dela videon, allt. Följ mig på Instagram. Här kommer mitt Instagram, Mr. Underline Norrland. Följ. Och följ mig i YouTube också. Sug av någon. Really nigga. Suga lite i dina kornet, äter dina kornet, äter så suger du av dem medan du har den. Ja, suga av någon medan så att din habanero. Som fan. Blip. Yes. Och. Jag är som blip. I'm out. I'm fucking out.